Ett våldsamt upplopp har brutit ut i samband med en eritreansk festival på Järvafältet i Stockholm. Välkommen till SVT Nyheter som sänder direkt med anledning av det här. Vår reporter Kovan Alshavish och fotograf Henrik Norssell är på platsen. Och Kovan, kan du berätta, vad vet vi om det som har hänt? Det vi vet är att bakom mig skulle ha varit en festival, men det är bara rök och brand som man ser härifrån. Det handlade om eritreansk kulturfestival som skulle ha varit idag fram till 7 augusti. Men det vi vet är att några personer, eller motdemonstranter försökte komma ta sig hit, och det var flertal personer, och där började hela den här, om man säger, tjafset, och sen det ledde till stor krig mellan de båda sidorna. När vi kom till platsen, det var totalt stängt på I18 mot Oslo. Även de små vägar genom Rinkeby och Husby, det var något stängda. Flertal personer blev stoppade av polisen. Man såg att de började attackera polisen där på plats, och polisen försökte ta sig till olika områden. Polishelikopter snurrar runt fortfarande. Till höger mig, det finns, om man tittar på den, min kollega försöker visa den, det är en polisbuss som nu stoppade där och la några personer in i bussen. Det var typ 5 minuter sedan vi såg några personer försökte ta sig med hjälp av sjukvården till en bil som står bredvid mig här. Man såg att de hade skador på sig, och de hade tält, eller de hade typ någonting på sig som försökte ta sig dit. Sånt är det läget nu. Tack för det, Kovan Alshavish. Vi ska återkomma till dig om en liten stund. Vi ska prata med polisens presstalesperson Tove Hägg också och höra vad hon har att berätta. Hur jobbar polisen på platsen? Ja, vi arbetar ju för att tillsammans med stadsdelens personal och andra att återställa ordningen i området. Den här festivalen som startar upp på Äggeby gård idag har ju pågått i flera år. Det är ju en återkommande aktivitet. Dels är det debatter och föreläsningar, men det är ju också sångtävlingar och tivoli. Det var ju en opinionsyttring med tillstånd, en så kallad allmän sammankomst då, som hade tillstånd att ha sin opinionsyttring i nära anslutning till festivalsområdet. Det här hade polisen bedömt att det skulle gå att genomföra. Idag vet vi, i samband med det här så startade ett våldsamt upplopp, och polisens arbete fortsätter nu för att ta reda på vem eller vilka, varför. Med tanke på att festivalen har varit kritiserad tidigare, vilka förberedelser hade ni inför det här? Polisen vet om att den här festivalen har genomförts i många år, och vi har ett nära samarbete med arrangören. Så att det finns en uttagen resurs som arbetar inför och i arbetet med festivalen. Finns det några uppgifter om skadade? Det jag fick vid 3-tiden, det är ju snart dryga timmen sedan, det är att det inte är någon polispersonal skadad. Så får vi återkomma angående om det är någon skadad festivaldeltagare eller någon annan som befann sig på det här området. Har någon eller några gripits? Jag vet att vi arbetar aktivt i området och på platsen och sådär, och så kommer vi få återkomma med detaljer och beskrivningar. Men jag vet att det pågår fortfarande ett arbete ute i området, och vi samverkar med stadsdelen, räddningstjänsten med flera. Hur vill du beskriva läget just nu? Vi ser mycket poliser i bild och rök som finns på platsen. Ja, på plats är vi ju fortfarande och samarbetar och arbetar för att återställa ordningen. Så det är nog så jag vill beskriva det, att polisen arbetar ute på platsen. Finns det risk att de här oroligheterna blossar upp igen? Just nu är vi ju på plats för att arbeta aktivt, så att det är det jag har i nuläget. Då
Då tackar vi dig, Tove Hägg, presstalesperson på polisen. Vi ska tillbaka till vår reporter på plats. Kovan Alchavis, vad kan du säga om hur läget är just nu? Nej, men just nu vi står här och det är nästan det är bara poliser som är här kvar. När vi kom till platsen vi såg att de motdemonstranter försökte ta sig till olika platser som Järvafältet, ta sig till Kista, Rinkeby och Tensta. Så de har spridit sig över det här området. Polisen försöker backa dem mer och mer. Vi såg helikopter som snurrar. Nu vi ser inte den just nu, men den gick mot Rinkeby och ett Kista där borta. Personer som vi pratat med säger ju också att det har varit att E18, precis som du sa, har varit avstängd och att man har sett väldigt, väldigt många poliser. Hur skulle du säga, är det mycket bråk på platsen just nu eller har det börjat lugna ner sig? Nej, men på platsen här, det är lugnt som man ser. Man ser bara några personer som försöker ta sig till sjukvården som en ambulansbil står där. Själva festivalområdet, det är nästan lugnt. Polisen befinner sig här. Men däremot det var på andra området, en knytning till det här området, Tensta och Rinkeby. Det var hundratal personer som sprang dit och där blev det lite konflikt mellan polisen och de demonstranter. Vad säger de personer som du hunnit prata med? Jag har inte hunnit prata med några, men det var en mamma som fastnade på Järvabadet med 12 andra familjer i några timmar tills polisen kom och tog ut dem från badet. Bland annat det var barn med dem. Och sen hon var helt nästan chockad och visste inte vad som pågår och försökte ta sig hem med barn. Det finns också uppgifter om att olika typer av tillhyggen har använts. Vad kan du säga om det? Det har inte fått information om, men det kan jag säga är att jag har pratat med demonstrationsarrangören och han sa att den här festivalen som bakom mig är nästan en propaganda från eritreanska diktatorn och det är därför de gjorde en fredlig demonstration mot den här festivalen och där började de som var på festivalen attackera dem. Det är en honom och han var på väg till sjukhuset med sig några personer som har blivit skadade. Det är den som vi vet i dagsläget. Och då för nytillkomna tittare, vi ska också säga det att vi har inte pratat med arrangören av festivalen som har kunnat ge sin syn på saken eller kunna bemöta den här kritiken om att de skulle vara påstådd regimtrogna. Men för nytillkomna tittare, vad är det som har hänt? Jag har tappat ljudet här, förlåt. Ja, det var alltså då tidigare i eftermiddag som en festival gick av stapeln och oroligheter bröt ut. Och polis har och fortfarande är på platsen och jobbar. Vi ser hur det ryker bakom vår reporter här, Kovan Alchavic. Kan du berätta lite, hur är stämningen just nu? Nej, men stämningen är just nu, vi försökte ta sig lite ditåt mot festivalen. Vi blev stoppade av polisen. Vi fick inte komma närmare, men vi ser bakom oss några personer försöka fixa den här staketet som var här och vi ser att även poliskameror har varit här innan och vi ser att polisen hade jobbat inför den här festivalen och varför det blev den här upploppet, vi vet inte omständigheterna just nu, men bilderna som vi har sett via sociala medier, det var hundratal personer försökte ta sig hit och där kanske blev det ett upplopp mellan de som var på festivalen och mot demonstranter.
Tack för det, Kovan Alcavic, reporter på plats, och Henrik Norsell. Vi såg dramatiska bilder där också, och mer om det här kommer du kunna följa på vår hemsida och i vår app. Nu säger vi tack för att ni tittat.